Klart. Ett. Två. Kör. Då blir det väg i V75s fjärde avdelning. Galopp för nummer 5 Snow Angel till ledningen 3 Blue Tea. Där utvändigt 6 Teddy Brodda som tredje följer favoriten 1 Bula Bula Am. Galopp i kön för 15 Önas Ida. Nummer 6 Teddy Brodda i ledningen när vi strax går ur den första svängen. Följde bakom av 3 Blue Tea på innerspår. Framåt först i andra spår. Favoriten 1 Bula Bula Am. Just nu i andra utvändigt 4 Cax the Flex. 500 meter på ledande 6 Teddy Brodda. Kilometertid 13,6. Tredje utvändigt har nummer 8 Singasong som tredje på innerspår följer 2 Fabrika Pellini. Fjärde invändigt 7 Jetset. Fjärde utvändigt i kön 9 Annabelle Dimanche. Nummer 13 Baskapin backas allra sist i fältet. Tittar vi längre ner på innerspår så har vi som femte på innerspår nummer 14 Stellina. Längre ner i andra spår. Som femte häst finns nummer 11 Clumsy Lazy Lose. Sjätte utvändigt har vi för 10 Star och Hollywood. Ledande 6 Teddy Brodda öppnade första 1000 på 15,1. Allra sist på innerspår 5 Snow Angel. Allra sist i andra spår nummer 12 Corinna av Solnäs. Där framme leder 6 Teddy Brodda Peter Untersteiner som jagar sin tredje V75-seger för dagen. Han har favoriten 1 Bula Bula Am på utsidan. I rygg på ledaren 3 Blue Tea, andra utvändigt 4 Cax the Flex. Tredje utvändigt för 8 Singasong. Där bakom fjärde utvändigt 9 Annabelle Dimanche. Ledande 6 Steady Brodda kommer här för 1500 meter som passeras på 15,8. Tre invändigt är 2 Fabrika Pellini, fjärde invändigt 7 Jetset, femte invändigt 14 Stellina. Näst sist i andra spår 10 Star Hollywood. Allra sist i andra spår nummer 12, Corinna av Solnäs. Då stöds det från köen det nummer 10, Star och Hollywood som är först ute i tredje spår. Medan bakom 12, Corinna av Solnäs. I ledningen där framme, nummer 6, Teddy Brodda som nu går ut på en sista bortre med 1. Bula Bulan på utsidan, ryggledaren 3, Blue Tea. Andra utvändigt 4, Cax the Flex. 2 varv kilometertid 15,7. Luckan har kommit för 7 Jetset som smiter ut i tredje utvändigt när vi har dem in i slutsvängen. Det är mindre än 500 meter kvar. 6 Teddy Brodda leder. 1 Bula Bulan på utsidan. Där bakom 2 utvändigt 4 Cax the Flex. Fram som femman nummer 7 Jetset som nu lyfts ut i tredje spår av Erik Adielsson och går fort där ute. Men det är 6 Teddy Brodda som leder vid upploppets början. Långt ut nummer 7 Jetset. 6 Teddy Brodda leder, men här kommer 7 Jetset med bästa farten och kopplar grepp direkt. Har 100 meter kvar och Erik Adielsson har redan avgjort. Han kommer att vinna V75s fjärde avdelning med Jetset.
Resultat, lopp 8, V75 4, V5 2, triolopp och storlopp. Här segrade nummer 7, Jetset och Erik Adelsson. Tvåa blev nummer 1, Bula Bulam, Björn Goop. Trea nummer 6, Teddy Brodda, Peter Untersteiner. Segrande Jetset är uppfödd av Ann-Marie Ströby tillsammans med Bengt Olsson. Ägd av Lars Melin och Birgitta Olsson, tränad av Peter Untersteiner. Och körd av Erik Adelsson. Vi hälsar kretsen kring Jetset. Välkomna till prisutdelningen Vinnarcirkeln. Prisutdelare är Sven-Åke Larsson, för detta sportchef här på Betravet. Varsågoda. Jetset och Erik Adelsson vinner V75 avdelning 4. Gratulerar. Tack så mycket. Känslan när det börjar lukta lucka på bort och långsidan, hur är den? Ja, den är alltid lika skön. Fast man har kört många lopp så det är otroligt behagligt. Och när man känner att man har mycket i hästen också. När hade du koll på de övriga? För det kändes som du visste att du skulle vinna redan i sista sväng. Ja, så kändes det. Men samtidigt så, jag känner inte hästen. Och ibland kan man lura sig. Men jag tyckte att jag hade mycket innan och kändes väldigt stark. Samtidigt så, det hade gått ganska fort. Jag tror jag hade runt 14 första varvet på min. Men var väldigt starkt i slutet ändå. När man sitter lite inlåst så där, sitter man och letar och tänker luckor då? Eller blir det som det blir? Eller brukar du resonera att den kanske blir trött och då måste jag vara på alerten? Eller hur går tankarna? Jo, så är det lite grann att man försöker tänka ett steg framåt. Det är inte alltid man har rätt, men det är inte bara att man sitter och hoppas. Utan det är klart att du funderar på om du ska backa det ut eller om du ska chansa rakt fram och så vidare. Det gör vi allihopa. Två V75-segrar så här långt? Ja, det är jag väldigt nöjd med. Det var två stycken som jag inte tyckte jag hade superchans med på förhand. Så att det är väldigt roligt. Grattis. Tack så mycket. Och Lars, min vän, gratulerar. Tack så mycket. Har du skrikit det hes nu? Ja, jag har ju jagat Erik hur länge som helst. Det har han som kusk på någon av våra hästar. Och äntligen lyckas det. Så att vi var etta och trea detta loppet. Så vi är jättenöjda. Stort grattis. Tack så mycket. Lars Melin äger Jetset bland annat som vinner V75 avdelning 4 tillsammans med Erik Olsson. Peter Untersteiner tränar. Seriflering lopp 8, V75-4, storlopp. Här kommer vinnare nummer 7, Jetset, tränad av Peter Untersteiner som vi då gratulerar till. Tredje tränarsegern också på V75 idag, Erik Adielsson i Sulken.